Jag vet inte varför du är här. Vem är liten? Vem är stor? Vet din Johnny var han bor? I mitt hjärta. När jag kommer är det dags. Men din man, han flyger strax. Mamma, vakna! Kom, fort! Säg då. Gumman, storken går inte så här långt norrut. Men det är sant. Den var här. Kom in nu. Vuxen, vad är det? Ja, jag har ett vykort här från Sabina, 7 år, som skriver: att bli vuxen är att inte tro på sagor längre. Ja, kanske det. Det låter lite tråkigt tycker jag, men så är det kanske. Lisbeth i Granvattnet, hon skriver så här istället: att bli vuxen är att inte vara rädd för förändringar. Inte så pjåkigt, den gillar jag. Det är annars lätt hänt att man bara lever vidare och lägger sina drömmar på hyllan. Nöjd med det man har eller ständigt missnöjd. Ja. Jakten på lyckan är ju någonting som vi ägnar mycket svett och tårar åt. Men som en fransk poet en gång sa, man... Post. Hör du. Är du snäll och hjälper att bära in de där brädorna sen innan du åker? Ja. Herregud. Vad är det? Det är jubileum på polishögskolan. Aha. 10-årsjubileum. Till alla måsar. 10 år har nu gått. Med dagar fyllda av brott. Det är så länge sedan. Ja, det tog ju examen veckan innan Camilla föddes. Jag vet. Men 10 år. Vad är det nu med det då? Vad tar åren vägen? Ja, det var det så hemska då. Nej. Men nu får jag nog börja fundera. På vad? Jag undrar bara, vart tar alla år vägen? Hörru, du har åtminstone 50 år att fundera på den saken. Du kommer hjälpa mig med de där brädorna då. Det begriper väl att du inte kan ha barnskum i när du använder jacuzzi. Sen vore jag tacksam om du torkar upp efter dig. Det är ju glashalt där inne. Jag höll på att slå igen mig. Måste du titta på det? Åker ni till affären? Ska du följa med? Ska pappa ha någonting i affären? Fringes! Du kan inte bara äta chips. Du kommer att bli sjuk. Fringes. Kan vi klä på dig åtminstone? Och så en läsk. Jag såg en stork i morse. Det tror jag inte. En riktig stork. Min knut i näven. Jaha, en sån stork.
Men du tror mig inte. Det är klart. Konstiga saker har väl hänt i den här byn. Ja, den också. Jag har inte sett din pappa på ett tag. Nej. Han mår väl bra? Jo då, han mår utmärkt. Jag försöker aktivera honom lite grann. Men det är inte lätt. Han glor på tv från morgon till kväll. Hej. Nu har han upptäckt badkaret också. Han som inte har badat på 30 år. Men han tycker det är spännande. Ja, du kan kasta bort sin tid. Ska ni ha fest? Nej. Jag får bara äta chips om det är fest. Men när du blir lika gammal som Fader Berg så får du äta hur mycket chips som helst. Eller hur, Johannes? Ska du ut på jobb idag? Jag har ringt mig sjuk. Du är dålig. Varför valde jag att bli just polis? Kan du svara mig på det? Vadå varför? En slump. En ren slump. Kunde lika gärna blivit något annat. Vad är det? Just det, klart. Det har varit något annat jubileum som man blivit inbjuden till. Suttit och firat något annat som man ägnat 10 år av sitt liv åt utan att veta varför. Tiden går. Ibland känns det som om jag skulle vilja göra något nytt. Gå vidare. Med jobbet? Ja, det är med. Vadå det med? Jag behöver få vara i fred lite bara. Tänka. Tänka på vad då? Ja, men jag vet inte. Jag behöver bara lite tid för mig själv. Är det så mycket begärt? Nej, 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 nej. Gå du och tänk. Gå du och tänk. Tänk, tänk. Stark i morse. Gjorde du? Var den fin då? Va? Ingen annan tror på mig. Varför det? De säger att det inte finns några storkar så här långt norr. Det kanske var en sån där sagostork som kommer med bebis här. Nej, det är dum. Det vet jag. Jag vet inget om riktiga storkar. Katarina. Va? Alltså, var är du? Nej, nej, det hörs så dåligt. Jaha, du ringer från planen, ja. Pappa. Jag har drömt om det här. Vad roligt. Nej. Nej, alltså jag menar att jag har drömt om det på riktigt. Om en stork. Fast det konstiga var att sen väckte Camilla mig och sa att hon hade sett en livslevande stork här ute. Inte här ute, va? Fast nu när du säger det här så... så känns det nästan övernaturligt. Men jag antar att du inte tror på sånt. Ja, inte när det gäller graviditeter i alla fall. I vilken vecka är jag? 8:e ungefär. Det här var inte planerat, eller hur? Är du hungrig? Ja. Jag har sagt åt dig 1000 gånger. Och ändå gör du om det. Gång på gång. Varför gör du så här?
Fuktskador. Det är inte hotell det här. Det minsta man kan begära är att du tar lite hänsyn. Det är faktiskt två som bor där. Hör du vad jag säger? Hör du vad jag säger? Säg någonting! Nej, nu är det nog. Nu ska du. Dag efter dag se dig sitta här. Det är ju beklämmande. Du levde ju ett värdigare liv i skogen. Camilla, det är läggdags. Gå och tvätta tänderna så kommer jag upp sen. Titta, vad fin. Är det något? Ser du? En fiskmås? En svan, nej. Camilla. Ha, vad ska det här bli för något? Johnny. Finns det någon mat? Johnny. Det är något som jag måste tala om för dig. Om jag ska vara ärlig så har jag också någonting att säga. Ja. Jag tror... Okej, jag börjar. Det här med 10-årsjubileet fick mig att börja fundera. Inte bara det här med jobbet utan... med oss. Hur vi har haft det. Jag har tänkt... Är det någonting som har hänt? Hade vi det inte bättre, du och jag, förr? Vad försöker du säga nu? Jag vill att vi bor på olika håll ett tag. Ja, nu när jag är så här förvirrad. En tid i alla fall. Jag tror att det är bäst för oss alla tre. Ja, hade du någonting att berätta? Det är för mycket krav. Vi fungerar bättre när vi bor var och en för sig. Tycker hon också det? Det är mitt beslut. Jag är så trött på att försöka vara alla till lags. Är det inte Talvi så är det Johannes som förväntar sig saker av mig. Att alltid är jag som ska vara den som är stark, den som löser problemen. I 10 år har jag varit polis. Skyddat, hjälpt, ställt till rätta. Sånt sliter. Så nu är det jubileum. Vad då för jubileum? Camilla då? Camilla kommer alltid att vara viktigast, vad som än händer. Men nu är det känslan här inne jag måste gå på. Det är min tur nu, förstår du? Härom natten så drömde jag att jag befann mig på en stor rangerbangård. Spår åt olika håll. Dit och dit. Men det fanns ingen stins. Ingen stins? Nej. Och då förstod jag plötsligt. Det är bara jag som kan vara stinsen i mitt eget liv.
tala om för mig vilket spår jag ska ta. Ja. Jag ska bara ut då. Ut då? Alltså, ja. Alexander. Har du någonsin haft... haft? Ångest någon gång? Ja, visst. Och det gick över. Johnny, du går igenom en kris nu. Det är något som alla råkar ut för någon gång. Tack ska du ha för att jag får, nej. Får stanna här. Ja, nej, men det... Du fattar vad det handlar om och det är jag jävligt glad för. Du är min bästa vän just nu. Är pappa ledsen? Ja. Varför då? Det vet han nog bara själv. Är du ledsen? Nej. Ska ni skiljas igen? Vet jag inte. Försök att sova nu. Men om man är ledsen, varför gråter han inte? Då kanske han inte skulle behöva bli så där konstig. Tycker du han är så konstig då? Tycker inte du det? Och det är alltid jag som ska ställa upp. Ända sedan jag var liten. Ta hand om Ragnar. Det är ingen som brydde sig om vad jag ville. Alla tog det för givet bara. Det är ingen som frågade hur jag mådde. Sover du? Va? Nej, nej. Alltid ställa upp. Finnas till hands. Som om man var någon satans robot. Det är slut på den. Det är mitt liv, mina tankar, min tid. Vad är de? Johannes. Johnny. Ja, Johnny. Faderberg är försvunnen. Jag behöver din hjälp nu. Vi kommer. Nej, inte jag. Vad sa han? Jag har slutat som polis. Jag har en egen vilja. Det eget liv. Och du ska inte ta för givet att jag så självklart tänker ta över allt det här. Jag är full. Johnny! Skavsår! Nej, vi får dela upp oss. Det är det här nu. Johnny och jag fortsätter rakt fram. Följer de där stigarna och du tar den vägen där. Inte själv? Ja, det klarar du. Vi ses vid sydspetsen. Titta, sydspetsen vid det kärret där. Ser du? Rätt stort kär. Ja, det är ett rätt stort kär. Det är bara en idiot som kan missa. Så gå inte ner nu. Hur djupa är de? En chipspåse. Får se. Vi är på rätt spår. 10 år. Som är dimma. Trots att allt jag har gjort varit rätta. Ivrig påhejad av alla andra. Inte minst av dig. Men vill jag ha det så här? Hur då? Jag får undra. Vi säger att du har lämnat henne. Jag tänker flytta om det är det du menar. Jag hoppas att du vet vad du gör.
Alltid haft förtroende för dig, det vet du. Jag vet gången... att du alltid har haft förtroende för mig. Tack, tack, tack för det. Men tyvärr, nu måste jag gå mina egna vägar. Det enda du ska göra är att hjälpa mig att hitta en 80-årig man som irrar omkring här i skogen. Är det uppfattat? Jag har fattat vad du är orolig för. Fader Berg har levt halva sitt liv här i skogen. Vet du vad jag tror? Du har skällt ut gubben. Och så har han rymt iväg någonstans. Är det inte så? Det är fel. För sista gången. Hjälper du mig, eller? Eller vadå? Jag tänker hålla dig personligen ansvarig. För om min pappa ligger här ute i mörkret någonstans. Med brutet ben kanske. Utan vatten, utan chips. Nu är det nog. Du är byns polis! Av en slump, ja. Vad menar du med det? Skulle jag ändå aldrig förstå. Kan leta efter din farsa själv. Tack gode Gud. Åh, fy fan vad skönt att se det. Ja, du vet jag. Jag trodde jag var helt vilse. Har du sett något? Var det kärlet? Där borta. Ja, ja. Var är John nu? Han gick. Nej, måste ha varit för hård mot honom. Gormat och skrikit. Jag får skylla mig själv. Ja. John är inte direkt den lättaste här. Jag talar inte om honom. Som pappa. Ingen fara med honom. Jag är rädd att det har hänt honom någonting. Vi var ovänner, förstår du? Visa din ånger, min son. Och jag ska förlåta dig. Jävla gubbjävel! Jävla gubbjävel! Jag ska slå ihjäl! När kom han? I gryningen. Plötsligt så stod han här utanför. Han är där uppe. Låt honom vara i fred. Han såg så trött ut. Och det gör ni också. Men sa han ingenting? Ingen ska kalla mig gubbjävel. Jag har förstått att du vill ändra riktning på ditt liv. För att du tror att du sitter fast. Som om steget i sig skulle leda till något bättre. Ja, ibland kan det göra det. Ibland inte. Som när man försöker lämna verklig kärlek bakom sig. Inte minst kärleken till sitt eget barn. Det går flera tåg.
brukar man ju säga. Det gäller det mesta, men inte allt. Och de två i världen som verkligen älskar dig kanske sitter på tåget du just kliver av. Tänk över det här en gång till. Det är allt jag begär. Oscar. PS. Jag valde att skriva istället för att besöka dig. Jag vet ju att du inte är typen som tror på spöken. Barnsligt. Ja. För att jag är dum. Vad försöker du göra? Ge mig dåligt samvete. Det är inte jag som har skrivit det här. De två kanske sitter på tåget du just kliver av. Det är ju min dröm. Och spåren, stinsen som jag berättade om. Oscar talar från andra sidan. Tror du att jag skulle gå på något sånt här? Ja, men det är inte jag som har skrivit det här. Varför jag flyttar har ingen med att göra. Inte du. Inte Johannes och inte Oscar. Inte ens om han levde, har du förstått? Privat sak. Det var du som ville berätta för mig. Ja. Det var ett misstag. Lägg det inte i mitt liv i fortsättningen. Hoho. Ja, då får jag väl gratulera då. Jag var en av de första som fick veta. Av naturliga skäl. Vadå? Ja, jag blev verkligen glad när jag fick höra de goda nyheterna. Nycklarna. Kan jag inte få behålla dem? Ge dem igen då. Pappa tänka när han bor hos oss. Kan han inte? När jag frågade varför han skulle flytta sa han att han måste tänka. Ja, det där är nog något som bara en vuxen kan förstå. Jag vet. Men du kommer träffa honom. Han ska ju bo i husvagnen. Men var ska du bo då? Här? Tycker du det? Nära till jobbet. Nej, det hade jag inte tänkt. Men vart ska du bo då? Fader Berg bor i vindsrummet nu. Hur länge då? Så länge han behöver. Ska han också tänka? Men han kan ju flytta in i husvagnen sen när pappa tänkt färdigt. Tills jag hittar något annat. Nej, jag måste vänja mig vid att bo ensam nu. Ja, men det skulle du slippa om jag bodde här. Men du stannar väl inte till dödagar? Nej, hade jag inte tänkt. Nej, men det är det jag menar. Det blir så mycket spring, tyvärr. Du kanske kan flytta in hos oss. Någon måste tala Johnny till rätta. Du är mer bekymrad över honom än din egen far. Johnny kan man åtminstone kommunicera med. Kan man? Man, sa jag. Mig lyssnar jag inte på längre. Din pappa då? Han. Han verkar ha det bra hos Gunn. Gud vet varför. Hon har inte ens tv. Ja, kanske för att hon låter han vara i fred. Ja, du sa ju själv att du tyckte du var lite för hård mot honom. Hans tystnad gör mig galen. Han får mig att känna dåligt samvete. Som jag tvingar honom att bo här. Långsamt dö framför tvn. Vill du att jag ska prata med honom? Pappa? Nej, John. Ja, tack. Hon glömde den i studion. Tack. Tack för att du passade henne. Visst. Säg bara till. Ja. Vill du ha något?
Whisky. Tack gärna. Vart ska du ta vägen nu när Johnny har flyttat tillbaka till sin förbannade husvagn? Jag vet faktiskt inte. Gun vill bo själv, säger hon. Jag vet inte vad hon vill. Så hon har sagt hela sitt liv. Hon har inte bott inte en dag ensam i det där huset. Här. Tack. Jag förstår inte hur man kan göra så här. Jag kommer att klara mig, men mot Camilla och... Vet du, Camilla föreslog för mig då att, att jag kunde flytta in här. Ja, vad tror du din pappa skulle tycka om det då? Sa jag. Nej, han skulle också tycka det var en bra idé. Han tycker ju om mamma. Det är bara att han måste tänka hela tiden för att komma på det. Och det är det som är problemet. Ja. Det är väl det som är problemet. Jaha. Vad ska det här bli då? Nya gardiner? Jag väntar hans barn. Ja? Kan vi prata lite? Nej. Jag tror du missförstod mig tidigare idag. Jag visste inte att du höll på att flytta. Okej, kom in. Du har ju gjort samma sak en gång förut, eller hur? Vadå? Lämnat Talvi. Det här mönstret. Varför tror du upprepar det? Men det har jag ju just berättat. Ja, men... Det kan ju finnas andra orsaker. Eller hur? Är det Johannes som har skickat dig? Vad ska du göra nu? Lämna bakvattnet. Börja om. Vet du vart? Granvattnet, kanske. Så långt. Jag vill vara nära Camilla. Ja, Camilla, hon är fin. Jo. Jag vill ju ha fler barn. Talvi, hon... Jag vet inte varför jag sitter och berättar det här för dig. Det är kanske inte rätt att jag berättar det här för dig, men det är någonting du borde veta. Hallå? Pappa. Shh. Har du kommit för att hämta mig? Ja. Har du ångrat dig? Nej. Jag tror det var bra det som hände. Så vet vi bättre vad vi har varann. Ingen läsk.
Fader Berg har flyttat hem till Johannes igen. Ja, så det ordnade upp sig till slut. Vad bra. Jo, ja visst. Det var bra. Hur har du det här då? Bra. Det duger tills jag hittar något bättre. Ja, så nu har du huset för dig själv då. Som du ville ha det. Du, jag har tänkt på det där. Med rummet. Ja. Om du fortfarande är intresserad. Jag tänker inte passa upp på det som Oskar gjorde. Tvärtom, jag behöver hjälp. Med vad? Ja, med matlagning och städning och allt det där som Oskar gjorde. Du får dela på allting nu, ja. Annars blir det inget. Johan. Jag kan inte laga mat. Det kan inte jag heller. Varför har du inte berättat? Jag hade ju ingen aning. Kom. När jag var liten så trodde jag att himmelsängar fanns till för att man inte skulle drömma mardrömmar. Med himlen ovanför sig så skulle man slippa sånt. Jag har alltid önskat mig en sån. Jag fattar inte vad jag håller på med de här senaste dagarna. Du har drömt. Jag har försökt drömma dig bort från mig och ja, från Camilla. Det har inte förr. Om jag vet att... Så hade det aldrig hänt. Det tror jag nog. Kan du förlåta mig? När får man se dig nästa gång då? Du bestämde dig till sist. Jo. Det här är inte varje år, det är jubileum. Jag är tillbaka imorgon igen. Johannes... Nej, jag skyller dig en ursäkt för mitt uppträdande. Senaste dagen. Ja, var det ur balans helt enkelt. Privata problem. Jo, jag vet. Jag är glad att se dig i uniform igen. Har du bra på jubileet nu? Vad var det? 5 år? 10. Tiden går. Ja.
Blåser det lite mycket? Ja, men ta det lugnt. Det går bra. Han tar det hårt. Jubileet? Nej, Talvi naturligtvis. Livet går vidare. Ja, det kommer fortfarande in förslag på frågan vad det är att bli vuxen. Tydligen ett ämne som engagerar många. Att bli vuxen är att bli allt mer galen och allt mer vis. Fast samtidigt, skriver en anonym 93-åring. Det låter lovande. Ja, här är ett annat. Att bli vuxen är att inte längre tro på sagor. Nej du. Den har vi haft förut, så tyvärr. Oskar. Och vi kan väl alla behöva en liten paus nu för att begrunda all den visdom som ni har skickat in till mig i Radio Nordpol. Vi är snart tillbaka. Tills dess, håll alla sinnen öppna, även det sjätte. Att den fanns. Jag ska få ett syskon. Ja, jag vet det. Men jag vet att det inte har något med storken att göra. Jaså, det vet du. Jag tror inte på sagor längre.